det dags för en ny säsong. Det är snart seriepremiär i SHL och den sedvanliga face-offen som vi brukar ha för er säsongskortsinnehavare har i år fått bytas ut mot ett event på Malmö Arena till en digital version. Och jag står här med Patrik Sylvegård. Välkommen hit. Tack så mycket. Det kommer bli en trevlig timme här ungefär framöver. Vi ska prata med olika spelare, tränare. Du och jag ska gå igenom truppen, Patrik. Och sen har vi vår flygande reporter Oskar Alsenfeldt som ska ställa lite, kanske lite annorlunda frågor till dem i laget. Så att vi hoppas att det blir mycket nöje och informativt. Och så höjer vi tempen här inför premiären den 22 september mot Leksand. Och vi kan ju börja där, Patrik. Premiären skulle egentligen varit borta den 19 september. Nu blir det den 22. Mm. Varför blir det så? Nej, men SHL skjuter lite på starterna. Det var väl så att alla skulle i stort sett få varsin hemmamatch innan oktober. Där vi hade väl en förhoppning att man kan släppa på mer publik från och med 1 oktober. Som vi inte vet ännu, men chansen är väl större. Så att därför har det blivit så. Så att vi börjar mot Leksand tisdag den 22. Det ska bli intressant. Försäsongen, jag menar, det är fortfarande så att isen ligger och laget är här. Vad har varit speciellt för spelarna och deras vidkommande här under försäsongen? Nej, men det är ju att vi måste hålla våra avstånd. Vi har tränat lite annorlunda. Vi försöker tänka på de protokoll vi får från SHL. Det har väl varit lite annorlunda. Sen om man tittar lagmässigt så har vi en ny tränarkonstellation. Jesper är kvar, men vi har Fagervall och Lilja som är nya. Och sen har vi lite nya spelare. Det är ett lite nytt system, så att det har varit lite nytt för många, tror jag. Så att, men det bara sätta sig bättre och bättre. Och så har vi en som du inte nämnde här som comebackar lite i form av Andreas Hadelöv. Det gör vi också. Hadelöv har kommit in som lite analytiker och är med och styr och ställer lite bakom kulisserna. Som en enormt bra resurs och duktig. Tror du även det kan vara lite stöd för till exempel Henning Solberg, vår målvaktstränare, och målvakterna i övrigt? Jag menar, Hadelöv, han har ju flest SHL-matcher som målvakt, om jag inte är helt fel påläst. Det kanske det är, men jag vet inte. Hadelöv är inte lika intresserad av målvakter som man kan tro. Han är mer intresserad av försvarsspelet och hur vi ska vinna matcherna. Det är en nitisk. Han gillar att peka på andra. Ja, men det gör han. Han är duktig på det också. Han har ett jättebra öga för det. Mm. Så att, det är en tillgång. Det är jag glad för att ha innan han är ledarstaben. Och klubben som helhet, menar, det ställs ju mycket frågor. Vad händer här? Man har hört fotbollsklubban under sommaren avspelat utan publik snart hela säsongen. Mm. Hur tycker du läget känns i Malmö Redhawks? Läget känns bra, tycker jag, efter omständigheterna. Det är klart att det är synd för alla parter. Spelare är fönster ute och på alla sätt och vis att vi inte får bjuda upp på det. Men förhoppningsvis kommer det här att släppa loss lite. Och det gäller ju att vi sköter oss så mycket vi kan under tiden. Men känslan är bra. Jag tycker alla på kontoret har gjort ett jättejobb. Jag tycker ni där ute har stöttat oss när jag köpt säsongskort. Våra samarbetspartner har fortsatt stötta oss. Så att, jag tycker att jag är stolt över att vara en del i Malmö Red också. Att känslan är bra. Sen över tid så går inte det att driva det här utan publik. Men förhoppningsvis så kommer det att släppa på lite. Sen tycker jag, om jag hoppar ur min roll idag som intervjuare och pratar mer som en del av Red också, att vi har varit ganska duktiga på att ta det ganska kallt och inte ta för många beslut. För det är ju så att förutsättningarna förändras ju nästan dagligen. Det beslut som är rätt idag kan ju vara fel imorgon. Och vi står ju när detta spelas in och kanske till och med när det sänds i tider där vi inte riktigt vet hur det kommer att se ut efter den 1 oktober. Nej, men det tycker jag. Vi har ju också varit vana att gå igenom lite tuffare tider. Så att vi har ju haft säger, kris är ett starkt ord, men vi har ju haft lite tuffa tider. Därför tror jag vi är ganska förberedda på det här, mer än många andra. Och som du sa tidigare, vi har också haft en strategi att vi tar inga fastare beslut. Speciellt när vi inte kan råda över vad som komma skall. Det ligger ju faktiskt inte i våra händer, det ligger ju högre upp. Så att vi har varit ganska kalla och det tror jag vi har nytta av. Vi kör på klyschan, vi tar varje dag i sänder och så gör vi det bästa av varje situation. Ja, men lite så är det. Och det tror jag är bra det här. Sen att vi har vissa planer på olika saker som kan hända. Men vi sitter lite lugnt i båten. Mm. Vi ska börja kvällen här med att vi ska gå igenom laget, du och jag. Sen kommer vi ta in, som sagt, Lilja kommer hit, bröderna Westerholm, bröderna Lauridsen. Så att vi har ett par gäster som ska komma hit som jag ska snacka med. Men du och jag ska gå igenom laget som helhet. Du var inne, vi kan ju faktiskt börja med tränarstaben.
Vi har Fagervall som huvudtränare. Ja. Känslan på honom? Nej, men Fagervall var ju ett alternativ när vi tog Peter. Då valde han att gå till Björklöven av personliga skäl. Och det är en stark ledare som står för någonting. Han har gjort ett jättebra jobb i Björklöven här de sista åren. Så att jag är jättenöjd med Fagervall och tror stenhårt på honom. Mattsson som assisterande tränare och Henning Solberg, de har vi haft med ett par år som skapar en kontinuitet och sen ett tillskott i form av Andreas Lilja. Ja, Lilja har ju spelat i klubben, kanske inte därför han är här, utan jag har följt hans tränarkarriär i Kristianstad här ett tag och lyssnat med spelare som har haft han och får mycket beröm. Han är inte färdig på långa vägar om man blir färdig som tränare någon gång, men han driver på. Jag gillar det han stod för när han spelade. Han kom enormt långt på ganska begränsad talang. Säg det på ett fint sätt. Ja, nej, men alltså det är ju liksom, jag skulle vara jättestolt över om jag hade gjort den karriären Lilja har gjort, så att han allt och försöka och implantera lite det i våran verksamhet. Sen är det en enormt glad och positiv kille som ger en mycket energi, så att jag är jättenöjd med tränarkonstellationen, helt klart. Och tillför ytterligare ännu mer vinnarkultur. Han har Stanley Cup, så han har ett par titlar. Ja, men man ska inte underskatta att vinna liksom. Det är och vad som krävs. Så att ja, det, så är det. Tittar vi på laget sen. Vi börjar bakifrån. Vi har en riktigt rutinerad spelare i form av 69-årska Alsenfelt som är Malmöpåg från början. Och sen Lars Wolden. Nej, men jag tycker vi har ett av de SHLs bästa målvaktspar. Jag menar, Oskar är ju kanske SHLs bästa målvakt. Jag skulle inte vilja byta mot någon. Wolden tycker jag finns mer att ta ut av. Och hoppas att han tar upp kampen om första spaden mer än man gjorde förra året. Vi går rakt över på backsidan här. Vi har ett halvt danskt landslag när man räknar igen. Vi har fem danska backar, men vi kan ju börja då i nummerordning. Vi har Malte Zetkov och sen har vi Oliver Lauritsen, nummer 3 och nummer 7. Vi tar Malte Zetkov först. Varit riktigt lovande ett tag nu. Ja, det är faktiskt dags för han tycker jag och ta riktiga klivet. Han har varit lovande och jag tycker han har sett bra ut på försäsongen. Men nu är det dags att han liksom går från lovande till att ta det här etablerade steget. Han kan bli riktigt, riktigt bra, men det är lite upp till han själv nu. För att han är född 99, han är 21 år i år och liksom Detroit tittar på honom. Så att stora förväntningar på han. Man kan ju inte vara lovande hur länge som helst heller om man ska vara riktigt allvarlig. Någonstans så måste man ju börja blomma ut också. Ja, men så är det. Helt rätt. Och tittar man då, om man tar en sån som Malte och säger att han går upp en 15-20 kilo, ja, då har vi helt plötsligt en Oliver Lauritsen kanske. Ja, nu tycker jag, storleksmässigt. Ja. Men Oliver och Malte är väl kanske inte riktigt samma spelartyper. Oliver står ju för fysiken, står för enorm tuffhet som jag tror vi kommer behöva. Så att, sen är han är lagkapten. Har stora ledaregenskaper, så att det är en spelare som det kommer göra ont av att möta för lagen. Och sen tror jag också att vår publik kommer att få en ny hjälte i sitt lag. Ja. Jag stod ju bredvid båset när Växjö gjorde 5-5 med 3/10 kvar här i torsdags. Och det var nästan som jag hade förlorat en SM-final på Oliver. Han gillar att vinna han också. Självklart, det är han är vinnare. Går vi vidare sen så har vi en Malmö-produkt till, Linus Kronholm. Samma lite som Malte, också lovande, draftad av Buffalo. Var ute i Allsvenskan förra året precis som Malte. Det är också dags för han att ta nästa kliv och ta för sig när man får chansen. Så att finns mycket i hand. Det är också en spelare som kanske ska vara lite som Lilja var. Kanske inte den största talangen, men kan gå enormt långt på att spela fysiskt, spela jobbigt och spela enkelt. Så att jag har stora förväntningar på Kronholm, helt klart. Så då har vi en spelare, vi kommer till ytterligare en dansk. Det blir många danskar här nu, framförallt i början. Men som varit skadad ett tag, Mattias Lassen. Ja, Lassen är en spelare som man alltid vet vad man får av. Hänsynslös, han opererar sin höft. Han är väl tillbaka här innan jul, om vi säger för fullt. Så att det är en spelare som man vet vad man får varje dag, som är enormt nyttig. Trevlig kille också, ger allt i varje situation. Ja, han offrar sig hänsynslöst. Vi går vidare. Vi har
kanske en av de mest lovande backarna vi har haft på väldigt, väldigt länge som har tagits in i A-laget, Helge Grans. Mm. Helge är också en spelare som har fått en hel sommar med A-laget och tycker jag ser mycket, mycket bra ut. Det är en spelare som kan gå hur långt som helst. Mm. Så att hoppas att han tar de här kliven som vi förväntar oss att han ska göra och att vi hjälper han och ger han det förtroende som jag tycker han är värd. Så att det är en spelare som förhoppningsvis kommer gå jättehögt i draften här och vara kvar i Malmö ett par år till innan han åker över och blir NHL-proffs. Mm. Sen går vi vidare. Har vi lite mer rutinerat danskt. Han kom in inför förra säsongen, nummer 44. Jesper Jensen Åbo. Mm. Men det är en spelare så tror jag också som det finns en växel till på att ta ut av. Han var bra, men jag tror det finns ännu mer att ta ut. Jag tycker han har börjat jättebra den här försäsongen. Så att, det är bra. Ja, du är inne på det lite om att ta Jesper Jensen. Han kan ju varva sanslöst bra matcher, men ibland så tror det var Peter som sa att han satt kvar i bussen när vi första två bytena någon gång. Så kanske det var, jag vet inte. Men det finns potential där och ja, jag tror på han. Ja. Anton Olsson, nummer 56. Anton Olsson är våran gallerspelare då. Det är man ju när man är 03, född 03. Och jag tyckte de få matcherna han spelade för Malmö förra året så tyckte jag att han var en av våra bästa backar. Och på försäsongen han blev skadad lite, men det var ingen fara. Han har sett enormt bra ut. Det är en spelare också som jag tror kan gå hur långt som helst. Mm. Så att jag blir förvånad om våra tränare kan hålla han utanför sju backar. Och konkurrensen kommer att bli stenhårt. Så att han har en enormt mogen för sin ålder. Och helt orädd också. Det är han. Och stark i kroppen för att vara i den åldern. Så att det är kul att se. Sist då, men definitivt inte minst, också en spelare som kom in inför förra säsongen. Och tog enorma kliv under säsongen och nästan var snudd på landslaget, vad man har hört och ryktas om. Adam Ollas Mattsson. Ja, Ollas efter jul var kanske var vår bästa back och kanske var en av de bättre backarna i SHL. Hoppas att han fortsätter på den inslagna vägen och utvecklas. Och han är bra tränad, han har all potential att bli en toppback i SHL. Så att, han är riktigt, riktigt bra. Och sammanfattar man helheten av backarna här så ser man ju ganska tydligt. Vi har ett gäng ganska unga, utvecklingsbara och sen har vi ett par rutinerade. Kanske Ollas Mattsson som är lite mitt emellan som ska ta sig framåt. Men det är ju två, liksom, mycket rutin men också mycket talang. Det är en intressant mix. Ja, men så är det. Jag tror vi har en back till vi behöver ta. Det är ju Marcus Lauritsen också. Ja, han missar jag på listan. Jag har koll på mina spelare som vi tog från HV. Ja. Som jag tyckte kanske var HVs bästa back. Som är en riktigt bra powerplayback tycker jag. Jag brukar säga det till Oliver och Marcus som är bröder. Att ni kan inte ha samma föräldrar. För den ena har fått allt åt vänster och den andra har allt åt höger. Men också enormt bra back. Så vår backsida ser enormt intressant och bra ut. Och tittar man också på en sån som Marcus som han spelar powerplay. Ja. Och har gjort det bra för säsongen. Mm. Ja, men det gör han. Och gjorde jättebra i HV. Vi har haft koll på han i många, många år. Och inte kunnat nypet den och kanske inte känt att det var det vi behövde. Men nu tyckte vi att det var dags. Så att, vi är jätteglada att han är här. Spännande. Mm. Det var backsidan. Ja. Nu tittar vi på forwards. Yes. Han kommer hit här senare ikväll också. Johan Olofsson, nummer 8. Ja, en av våra SHL snabbaste spelare. Hoppas att han gör lite mer mål. Han skapar enormt mycket. Finns enorm potential i han. Han är ju vår straffläggare nummer 1. Har varit genom åren. Så att... fortsätt med det och gör lite mer mål så kommer det gå hur bra som helst. Mm. Sen har vi en riktig grovjobbare som också vi kommer att prata om det senare i programmet här som har tagit kliv under sommaren. Nummer 15, Axel Wemmermål. Ja, men Axel är en sån spelare som egentligen alla SHL-lag behöver. En arbetare som kanske inte får de största rubrikerna men bra tekare och duktig på att stänga ner de andra och enormt bra skridskoåkare så att jättebra spelare. Och en sak som jag tyckte jag så, om jag nu får vara lite halvexpert, han skapar ju väldigt mycket lägen, både för sig själv och sina kedjekamrater. Ja, sen måste han lära sig att stänka dit dem också. Han har haft lite svårt med det, men han släppte lite förra året slutet, han gjorde lite mål. Mm. Så att, Sen har vi en av tvillingarna, nummer 17. Nummer 17, Patrik, ja. Du säger det om du var med på Patrik eller Patrik. Jo, men det har jag koll på. Eftersom du rättade mig innan så får jag... Ja, ja.
Nej, men jag har ju följt Patrik och Pontus, om vi säger Patrik, länge då. De har ju varit här i juniorverksamheten och var med uppe på lag innan de gick en annan väg. Så att var ledande spelare i många år i SHL, både i Brynäs och i Frölunda. Sen när vi blev utslagna för dem för 2 år sedan så fick han ju en riktig skada på benet. Så han hade nog lite tuffare förra året i Finland. Men jag tycker han har börjat bra, så att stora förväntningar på han. Det är nästan så att cirkeln blev lite sluten när du kom in i Redox för denna sessionen. Du brukar alltid poängtera att du har varit i Redox väldigt många år. Men när du kom in som assisterande under det så kallade Stenbecksåret, så var det ju faktiskt så att Patrik och Pontus var juniorspelare i laget. Ja, men så var det. Så var det. Så att de har gått sin resa. Du och jag är kvar på samma ställe. Ja. Men, de har varit det. Ja, kul för dem. Och sen har vi en som har kommit, den här klassiska, även Axel Wemmenborn har gjort det, och Mattias Lassen, men tagit vägen från Panton till Redhawks. Nu spelar Panton i division 3, så det kanske inte är lika nära steg längre, men Lars Brygman kom in för några säsonger sedan. Ja, Lars har ju spelat SHL tidigare i Luleå och så, men Lars är en, tycker jag, gjorde sin bästa säsong någonsin förra året, och den tillsammans med henne, Mark, var drivande. Så att, det ska bli kul att se i år, Lars, om man kan fortsätta med det. Nu kommer ju inte henne Mark vara här hela säsongen, så vi ser om han klarar sig utan han, men det tror jag. Stark, duktig framför mål och så att jag hoppas han fortsätter. Och på den inslagna vägen med spelare som har varit här ett tag, Kristoffer Forsberg. Han har spelat i princip alla matcher utom de 2 första säsongen i SHL när vi gick upp. Så han har spelat varenda SHL-match för Redox. Ja, det är ju våran stålmus som vi kallar han. Han är ju bra tränad, enormt professionell, tar hand om sin kropp på alla sätt och vis. Så att, och sen tycker jag det är jättekul, och han var värd att få ett A på bröstet. Han är ett föredöme för många i vårt lag, både utanför och på banan. Så att, ja, han är ovärderlig för Malmö Red också. Du kallade Johan Olofsson för SHL, en av SHL snabbaste. Han borde ju sälja sig till den skaran också. Ja, men det är han är också explosiv. Johan får med pucken lite oftare kanske. Vi får ha en tävling mellan dem här under säsongen. Se vem som är snabbast i olika grenar. Tvilling nummer 2. Pontus Westerholm. Pontus är ju högerskytt, Patrik är vänsterskytt. Han är kanske en mer naturlig målskytt, och han är helt underbar. Jag förstår att motståndarna retar. Truten går rätt på honom, och han är i ansikte på dem, och han skäller och gormar. Det är en spelare som jag tror jättemycket på och tävlar varje dag. Så att, det ska bli kul att se. Han har gjort lite mål på försäsongen också, så att gjorde några fina straffar uppe i Södertälje när vi slog Djurgården i finalen. Så att, en spelare som jag tror kommer utvecklas i vår organisation. Sen är en spelare till som har visat framfötterna här, som är junior, nummer 29, Erik Engstrand. Jättebra. Han ska bara fortsätta lite som han har slutat de här sista matcherna. Spela fysiskt och köra. Han tror han kör ibland fast han inte gör det. Det finns enorma potential i han. Så att, stor och stark, ett riktigt bra skott. Men det är lite det här självförtroende att komma in. Så att, han kommer spela mycket matcher i år. Han gjorde ju ett par bejublade matcher i våras också, bland annat en mot Växjö när vi hade både Anton Olsson och vi hade ett gäng juniorer som var inne och körde oss mellan. Han hade ett par stolpskott. Han var riktigt nära att göra, men nu fick han ju spräcka nollan upp i Södertälje. Ja, men han är duktig. Härligt. Sen har vi en person som du spelar som du känner till hyfsat väl, Emil Sylvegård. Nej, men jag tycker att det ska bli kul att se han i år. Nu har han fått spela med Västerholmarna. Jag tycker den kedjan ser intressant ut. Det tar säkert lite tid, men jag tyckte matchen här mot Växjö var de kanske vår bästa lina. Tyckte han hade en liten sämre säsong förra året. I landslagen var han riktigt bra. Jag tycker han ska släppa loss lite mer här. Det känns som han tog lite för stort ansvar och trodde att han skulle göra allt. Han ska spela sitt fysiska spel och driva på kassen, och då kommer poängen också. Så att, enormt viktig spelare för oss, på både på och utanför. Men ja, jobbig att möta. Du säger intressant kedja då när han ska spela med Västerholmarna. Om jag skulle vara motståndare så skulle jag känna tung, jobbig och nästan på något sätt irriterande att möta kanske. Ja, men så kan det nog vara. Det tror jag också kan vara lite jobbigt att möta dem, men det är väl bra. Vi behöver kanske hålla in lite mer sånt. Jag klagar inte. Jag tänker mer när du ska få svara på presskonferenser och sånt här under säsongen. Ja, det tror jag. Man får ingen gilla det också. Nej. Sen har vi en annan junior, riktigt lovande också, Oskar Magnusson.
Oskar Magnusson kom fram förra året, 0-2, ganska liten, men spelar stort tycker jag. Bra fart på skridskorna, kan spela fysiskt. Han ska försöka vårda och han har börjat jättebra under försäsongen, fått spela i stort sett alla matcher och gjort jättebra. Det kommer bli en tuff konkurrens på forwardsidan och han kommer vara med och kriga. Så att, nej, han har en framtid här. Och sen går vi igenom en spelare som tyvärr då förmodligen, det är faktiskt inte så att det är spikat NHL-datum ännu, men det ser ju ut som att vi inte får behålla honom hela säsongen. Fredrik Händemark, före detta kapten, och det är väl givet att han inte kan vara kapten i år eftersom han lämnar. Men... Nej, men Händemark, det är bara gratulera, och Malmö Redhawks med alla runt om ska ju ta sig hatten och känna en stolthet att vi har fått en spelare och kommit från Allsvenskan och bli NHL-spelare och bli kanske en av Sveriges bästa centrar som det är i dagsläget. Enormt bra, skicklig, professionell spelare. Jag önskar en all lycka till. Och den dagen när han vill hemåt så ska Malmö vara det självklara valet. Så att, jag är helt övertygad om att han kommer lyckas i NHL. Han är så pass bra. Så att, tyvärr tror jag att han kommer vara där många, många år. Men det är bara gratulera och önska en all lycka. Tyvärr för Redhawks, men... Ja, kul för det är därför jag står här. Ja. Så att självklart, det är bara all lycka. Stor kärlek. Sen har vi en spelare som har haft lite problem med skador här under försäsongen. Viktor Backman, nummer 64. Ja, men Viktor har vi tittat lite på och fått bra vitsord. Ja, han är lite skadad, men han är på väg tillbaka. Bra skridskåkare, bra fart, bra spelsinne. Så det ska bli kul att följa Viktor här. Hoppas att han blir frisk, för det tror jag han behöver. Och få vara träna och spela mycket. Så att, jag är helt övertygad om att han kommer hjälpa Malmö Red också. Mm. Så vi är inne på en spelare som har varit runt i ett par klubbar men också varit landslagsmässigt stundtals, Adam Brodecki. Han har ju bytt klubb ganska ofta så jag hoppas, nu gav vi han 2 år här, att han tar det och försöker hitta ron och träna på och få fart på benen, för han har enormt mycket hockey i sig. Så att, fick han en smäll här en av våra första matcher, men han är tillbaka och han spelar ju nu mot Växjö. Så att, ja, det finns potential och det är dags för han också lite att ta nästa kliv. Mm. Han har ju belönats med landslagsplatser och tillbaka. Självklart. Så att skillsen finns där ju. Självklart, jättemycket. Mm. Sen har vi en spelare som jag inte har träffat än och kanske inte du heller, face to face. En värvning som vi tog in istället för Major. Jan-Mikael Järvinen. Ja, en spelare som jag tittat på faktiskt något år här och fått jättebra referenser från både Mannheim, Alavare som vi känner bra, sen har Jurtica, Tukka Mäntele och de hört av sig. En spelskicklig, hårt jobbande spelare som kommer hjälpa Malmö, helt övertygad om. Det ska bli kul att se. Han dyker upp här och spelar väl förhoppningsvis på fredag mot Växjö. Mm. Mycket spännande. Mycket. Sist men inte minst en spelare som kom in, vi värvade under sommaren, som helt plötsligt sen blev erbjuden ett NHL-kontrakt. Och som du alltid säger när någon får ett NHL-kontrakt, grattis, åk. Kom sen tillbaka, hade lite halvtuffa perioder, men avslutade förra säsongen jättestarkt. Inlett denna jättebra. Carl Persson. Nej, men Carl Persson visar ju i slutet på förra säsongen och början på det här att det är den spelaren vi värvade. Bra fart, spela intensivt, bra skott. Jag tror han tänkte lite för mycket när han kom tillbaka där från Nashville där han fick skriva NHL-kontrakt på. Så att, nej, det kan bli ett jättestort utropstecken. Så att det kan bli en... Kanske den som kan göra mest mål i vårt lag. Vi får se här, men han har all potential. Så det är jättekul att se Kalle. Nu släpper han oss och kör och inte funderar så mycket. Då ser man hur bra det går. Bra Patrik, det var hela laget. Om vi vill ta laget som en helhet, bara sista liksom, sammanfattning. Nej, men jag tycker att vi har ett stabilt lag. Jag tycker att vi har ett bättre lag i år än förra året och jättestark backsida. Jag är faktiskt inte orolig framåt heller och Händemark kommer försvinna. Vi gör allt vad vi kan för att hitta en så god ersättare som möjligt. Alla vi som jobbar med det här vet att ekonomin, det är egentligen VM för att överleva i år och sen ska vi tävla om SM i hockey. Så att det gäller ju att hitta den balansen mellan. Men vi ska titta på hur vi ska lösa det här, för en ersättare till Hände tror jag är jätteviktigt för oss över tid. Men
Jag är jätteglad över det här laget och tror att det kommer ta lite tid att få ihop allting, men jag är övertygad om att det här kommer bli en riktigt, riktigt bra säsong. Härligt. Mm. Nu ska vi göra så att vi ska prata med lite folk som har kommit hit inför den här säsongen. Vi har Johan Olofsson som har varit här ett tag såklart, men jag ska börja med att prata med Andreas Lilja, så att jag ska sparka ut det ur, ja, men det är så får du gå och göra annat en stund. Det gör jag. Ja, det var laggenomgången med Patrik Sylvegård det, och jag står här med ett av nyförvärven på tränarfronten, Andreas Lilja. Ja. Välkommen tillbaka till klubben. Tack så bra. Det har jag redan sagt ett par gånger för sig när vi lagade mat tillsammans, du och jag i våras. Stämmer. Grillade. Fint det. Ja, gott. Ja, gjorde bea och allting. Ja, det gjorde du. Ja, men du var med. Jag har lärt mig och jag köper fortfarande på bok. Som tränare så handlar det om att vara mentalt stöd åt folk. Stämmer. Och styra, så att du kan ju ta på dig den vinsten. Ja. Ja. Varsågod. Tack. Om vi går vidare och tittar nu på säsongen här. Försäsongen börjar närma sig sitt slut. Ja. Vi har vunnit en titel, Skoda Trophy. Hur tycker du laget och spelet har sett ut så här långt? Jag tycker det börjar forma sig. Det börjar bli rätt intentioner på isen. Framförallt är det att vi börjar hitta rätt i vår forecheck. Vi börjar hitta rätt i vår backcheck. Vi börjar hitta rätt i vår uppspel. Vi börjar hitta rätt i våra ingångar. Så allting börjar kännas mer bekvämt för alla inblandade. Mm. Vi hade ju en mic'd up med dig som sändes här för någon vecka sedan. Man ser, du är väldigt, pratar väldigt mycket med spelarna mellan bytena och coachar. Är det någonting man gör mer utav under en försäsong? Alltså för man ska hitta de nya spelsystemen? Eller blir det, och fortsätter det i samma tempo fast andra direktiv under säsongen? Eller hur funkar det här coachandet? Jag tror hela tiden så vill du ju att spelarna ska göra rätt och tänka på det vi har tränat på. Sen klart blir det mycket saker som man kommer tillbaka till hela tiden som man måste nöta in. Men man försöker alltid vara engagerad. Man måste vara engagerad och försöka hjälpa dem så mycket man kan. Och oftast så vet ju spelaren om man har gjort några misstag. Jag behöver inte ligga på honom för att han har gjort några misstag, för det vet de om. Först om man frågar så vet de vad de har gjort. Mm. Det är mer detaljer i spelet som man vet liksom att de ska, man vill att de ska fokusera på vissa saker och då får man gå igenom det. Och då, vi har pratat om det med Patrik här, att det finns olika typer av spelare, framförallt på backsidan, som du fokuserar på då. Vi har vissa som är orutinerade och jättelovande och så har vi några som är rutinerade och etablerade backar. Ja. Givetvis måste ju snacket med dem bli ganska olika också, kan jag tänka mig. Ja, men det är ändå fortfarande samma saker. De här orutinerade backarna och yngre backarna kanske, de får man hellre prata om att de ska försöka lugna ner sig, att de ska slappna av och spela ut och våga spela hockey. Andas på bänken, enkel sak. Ibland kan de sitta och tugga knopp och det så jävla exakt. Mm. Det handlar om att slappna av, för att alla spelare är ju där av en anledning och då måste de få göra det de är bra på. Mm. Du har ju en hel del meriter med dig. Stanley Cup bland annat. Inte minst Skoda Cup-vinst. Nej, exakt. Det är den färskaste om ett annat. Mm, precis. Och man tar med sig det här för någonting som Patrik har pratat mycket om och som även tidigare tränare Peter Andersson och även Mats Lust, att man måste älska att vinna. Mm. Att ha vunnit då måste ju vara en fördel. Absolut. Det är ju någonting man alltid har med sig. Sen är väl jag tyvärr av den genren att jag hatar att förlora mer än vad jag älskar att vinna. Mm. Vilket både har sina för- och nackdelar, men det är roliga för mig att inte förlora. Ja. Så jag hatar att förlora. Det är det värsta jag vet. Ja. Vad vi än gör. Sen är det såklart. Hur kan det är grädden för moset är ju att vinna liksom. Ja, ja. Hur kan det te sig i coachandet? Nej. Jag är där för att hjälpa spelarna. Och få dem att göra rätt saker på isen. Och sen, hur tycker du det känns samarbetet? Jesper känner du ju sen tidigare såklart, sen har ni Henning, målvaktscoach, Hadelöv, jag tror ni borde ha spelat ihop. Ja, absolut. Ja. Och sen så såklart Jocke Fagervall. Mm. Hur känns teamet? Jättebra. Framförallt har vi samma inställning och samma målsättningar och vi har samma filosofi. Och sen har vi jävligt roligt, vilket jag tycker är viktigt. Vi spenderar enormt mycket tid ihop och det är viktigt att ha skoj. Och sen få lagdelarna och utvecklas och gå på samma håll. Det är jätteroligt att se. Ja, sen har man ju hört att du driver en intern paddelskola också för hela gänget här. Ja, det har blivit det nu.
Det är nog den svåraste nöten att knäcka ihop faktiskt. Med Jocke och Henning och Jonte och Freddy. Jag tror den blir tuff faktiskt. Det är nog det jag får jobba på mest. Jesper Mattsson ska väl ha rätt så bra touch. Jesper Mattsson har ju gått rätt skola från början. Så han börjar med att ta en lektion med mig. Och sen så har han bara utvecklats från där. Och de andra börjar fel ändå. Och vad var allas chef då, Patrik Sylvegård? Vad har du för kommentar om hans paddelspel? Jag frågade han, säger han en av de bättre. Frågade mig så har han mycket att jobba på. Men han sköt sig faktiskt ganska bra. Plexiglasens fasa, som man säger. Nej, det är nog Fagervall som är plexiglasens fasa. Okay. Om vi tittar sen säsongen som helhet... Vad experterna tippar, sa Patrik, de tippar alltid oss för lågt. Så vi fortsätter väl på den inslagna vägen utan att på något sätt bli kaxiga. Ja. Men vad är dina förväntningar på säsongen här? Vår målsättning är att bli topp 4. Och sen så jag gör den naturen också att jag kan inte hålla på med någonting om jag inte gör det för att vinna. Nej. Så att mitt mål är alltid att vinna och det ultimata vinsten i den här serien är SM-guld. Men det handlar om att ta ett steg i taget. Topp 4. Och sen får experterna säga vad de vill. Det spelar ingen roll. Det visas på hockeyprisen. Så att... Men jag misstänker, ni som coacher, ni kör mer. För man kan ju slå alla lag i SHL. Det kan alla lag göra. Absolut. Och därför är det ju fel att inte säga topp 4. För det innebär att man har ju fortfarande förlorat ett par matcher då. Definitivt. Och sen kör vi väl på klyschan. Ta en match i taget, misstänker jag. Absolut. Ja, vi försöker gå ett byte i taget. Ja. Till och med så. Andreas, jättekul att ha dig tillbaka. Tack. Kul att vara här. Ja. Tycker det är fantastiskt roligt. Hur känns det avslutningsvis då? Hur känns det att komma tillbaka till klubben som du har spelat i för ganska många år sedan tidigare? Jätteroligt. Sen att det är en ny arena och sådär. Det är ju liksom grädde på moset det också. Men sen är det ju liksom Håkan är kvar. Persi är kvar. Alltså det är roligt att komma hem. Så är det. Härligt. Välkommen tillbaka återigen. Då avslutar vi där och sen så ska vi gå och titta på vad headcoach Fagervall har att säga. Kommer ett klipp här. Försäsongen börjar ju gå mot sitt slut nu och det har varit lite upp och ner precis som det alltid är på försäsongen. Men att få vinna en sån turnering som Skoda Trophy, vad betyder det för dig och laget? Jag tror att jag tycker precis som egentligen matcherna och kvaliteten på matcherna men också resultaten. Du behöver vinna matcherna naturligtvis även på försäsongen och få en känsla av att man är där och att man jobbar på rätt sätt. Jag tycker att vi börjar närma oss det vi vill vara. Vi är inte där än och det kommer ju gå en bit in på säsongen naturligtvis innan man är där fullt ut. Men den 22 finns inga ursäkter utan då måste vi vara så långt gångna som vi bara någonsin kan. Och det ligger ju i allas ansvar. Efter Skoda Trophy har det snackats en del om att Malmö varit det här riktigt tuffa och jobbiga laget att möta. Är det någonting du känner är en viktig del av er identitet här inför säsongen? Ja, det tycker jag någonstans. Vi kommer ju aldrig undan och inte göra jobbet. Jag tror det är så resonerar alla. Men vi har valt att prioritera ett extremt hårt jobb. Och jag tror att det ligger till grunden. Sen får vi addera till den spetskunskap som finns i laget. Men vi måste lägga ner allt arbete ur alla kroppar i varenda moment. Jag är ju jätteglad om vi uppfattas på det sättet. Och det är ju, pratar andra om det så känns det ännu starkare. Dynamiken i truppen, det är lite nya kaptener. Hur känns gruppen som helhet? Jag tycker vi har en bra bar. Jag brukar prata om det med tryck i gruppen. Jag tycker vi har ett bra tryck i vårt lag. Trots den lite annorlunda förberedelsen egentligen. Det finns vissa moment som man kanske vill genomföra under en sommar och en vår, en sommar och jobba med just gruppdynamik. Men det har ju begränsat oss i det vi har varit i allt det med corona. Och vi har valt att inte ta de här samlingarna utan istället vara delat för att kunna vara frisk och fräsch när vi väl kör igång. Så att det är ju en process som man kanske hade velat jobba med mer. Nu tycker jag att den här gruppen hade en bra kemi. Många spelare som är kvar från i fjol, väldigt små justeringar i truppen på det sättet. Så det fanns en bra kärna av det här trycket i gruppen. Jag tycker att de nya har matchat in på ett väldigt, väldigt bra sätt. Säsongens kaptener i form av Kristoffer Forsberg, Emil Sylvegård, Oliver Lauritsen. Om du ska gå in på dem lite som individer en och en, hur skulle du beskriva dem då? Jag tycker att vi börjar med Forsberg så tycker jag att det är en kille som inte bara bidrar med
med en otrolig energi. Det är en noggrann spelare som tycker, har ett system så är det otroligt viktigt att man följer det systemet. Han är exemplarisk i det. Vi kan göra en playbook efter honom. Vår playbook kan vi följa han så finns den där. Extremt noggrann, extremt vältränad. Går i bräschen, driver samtliga egentligen under sommaren. Och det är utifrån det som vi har kommit fram till beslutet. Emil då, en Malmö kille med stort hjärta för klubben, bidrar med sin energi, inte bara det, är också en av toppspelarna, levererar kväll efter kväll, så att det känns väldigt naturligt att han skulle fortsätta. Och man rycker inte åt från någon som är bra, utan det finns en anledning till att han fortsätter. Dels har han gjort det bra i fjol, fortsätter göra det bra i år, så att Oliver som kapten kändes lika naturligt det som de två andra, även om han är ny. Han har det ledarskapet, han skickar de signalerna till laget om att det går att ta rygg på honom i uppträdande, men också i viljan att lägga ner arbete på alla, både i gymmet men också framförallt på is. Det har skett lite förändringar i truppen här under försäsongen. Senast nu så var det Nikolaj Meyer som utgick och gick vidare till annan klubb, och vi tog in Jan Mikael Järvinen. Är det en spelare du har koll på? Ja, absolut. Vi har ju naturligtvis jobbat noggrant med honom. I dessa tider tycker jag att det finns ett ansvar med att ta in spelare också. Just att, och det var ju ganska klart för vår del. Skulle vi ersätta eller ta bort en spelare så skulle vi ersätta. Men tågordningen var ju en ut, en in. Och det har ju varit väldigt tydligt kommunicerat från föreningen. Så att, och det här är ju en jag ska inte säga en mer användbar spelare, men på det sätt att han spelar både ytter och center. Och det är lite grann där som jag tycker att vi har saknat. Och sen är det en spelare som hans adelsmärke, han har gjort mycket poäng och det är han känd för. Men hans adelsmärke är ju hans otroligt gedigna arbete, både i offensiven och defensiven. Han spelar powerplay, han spelar boxplay, men framförallt så spelar han det laget spelar. En hängiven spelare till spelsystem. Vi har många spelare som varit kvar i klubben i många år nu, och vi har ju som sagt en stark identitet. Finns det några spelare nu som har varit här sedan tidigare som du känner kommer ta nästa steg eller beredda att ta nästa steg? Absolut, jag tycker jag ser det. Jag hade en bild av Axel Wemmermond som en spelare. Jag har en mycket klarare och bättre bild av han som spelare, och jag tror inte att han har utvecklats jättemycket under den här hösten, men också en spelare som är väldigt trogen sitt uppdrag, just att vara beredd att lägga ner jobbet, men också lyhörd, vill utvecklas och göra det bättre. Och redan nu så tycker jag de som känner han och har sett han tycker att han har tagit kliv. Några målskyttarna i Skoda Trophy var ju våra juniorer, vilket var riktigt roligt att se. Både Helge Grans, Erik Engstrand och Alexander Malinowski. Faktiskt riktigt snygga mål, några av dem också. Absolut, och det är ju produktion är bra, jag tycker det är jättebra. Men det är någonting du får betalt med att investera i ett bra jobb. Och jag tycker att alla de här tre du nämner är beredda att göra jobbet. Och det är en olika utvecklingskurva på den. Helge är ju en potentiell landslagsman för J20 och har ju varit där och visat upp sig och gjort bra resultat ifrån sig. Så att men det är ju det som är problemet tycker jag många gånger för de här yngre. De skyndar för snabbt. Och jag förstår det. Man blir ivrig, man blir sugen. Men tar du med alla steg så är du mer färdig när det blir dags att ta nästa steg. Men det är också, beror också mycket på att du måste orka förändras när pucken släpps. Och det är betalande på läktaren. Kanske inte i år då, men normalt är det blir en viss skillnad på det spelet jämfört med träningsmatcher, och det gäller det också att orka hänga med, och där har de kanske inte den här snäppet ännu att vrida på och höja sig ytterligare, utan men just i det momentet, de som klarar av det är ju de som hänger i, och vi har ju några spelare som jag tror absolut kommer att klara av. Ja, då fick vi veta vad Jocke Fagervall hade för förväntningar här framåt. Och tillbaka till face-offen. Malmö Redhawks face-off. Som sagt, en speciell
speciell face-off denna säsong därför att vi körde digitalt och inte ute hos fansen som vi brukar, eller ute i arenan med fansen kanske man ska säga. Men jag står här med ett av nyförvärven, Marcus Lauridsen. Välkommen. Tack så mycket. Ja. En av bröderna Lauridsen. Så är det ju. Ja. Ja. Hur känns det att få spela med Bossan? Ja, det är skitkul. Mm. Det är en dröm som vi har haft sen vi var små. Och skulle kunna få spela tillsammans på en hög nivå. Mm. Så att det är bara skitkul att vi får uppleva det. Mm. Jag hade ju förmånen att få laga mat med Oliver i våras här. Och då, ni gick ju till samma hockeygymnasium, men det var lite för långt emellan. Så ni var i samma stad, men fick aldrig spela ihop. Nej, så var det ju. Ja. Tyvärr. Men vi var väl i samma stad i alla fall. Mm. Under år där. Mm. Så att det var kul, men vi fick inte spela tillsammans då. Och om vi tittar på din karriär, så det känns som att du har blivit, för varje säsong, blivit lite bättre. Och det är sånt som Patrik Silvergård brukar säga, om vi blir lite bättre varje år, då blir det bra. Och nu är du här i Redhawks, toppen på allas karriär, skojar bara. Men gjorde en riktigt bra säsong i HV71. Hur känns det att liksom komma in i ett nytt lag nu och kanske ha lite förväntningar på sig att man har gjort en riktigt bra säsong innan? Nej, men jag tycker det är kul. Det är alltid kul att utmanas på ett sånt sätt och ha lite press på sig och skulle prestera. Så att jag tycker inte pressen i sig är något som tynger ner mig. Jag ser det mer som en utmaning och en kul grej jag skulle kunna upprepa en bra säsong med en och en bra säsong. Mm. Så kan man ju säga, ur Redhawks perspektiv, så är det är ju sällan som Patrik sätter press, men man kanske har lite förväntningar i alla fall. Och det känns ju som att då har man ju bevisat någonting. Mm, absolut. Då vet folk vad man kan. Absolut, och det är så det ska vara. Mm. Jag har ju förväntningar på mig själv också. Mm. Och hoppas och tror jag kan leva upp till det också. Så att det känns kul. Mm. Och vi ska inte hålla på att jämföra dig och Brussan så jäkla mycket. Men ni är ju två rätt olika speltyper. Du är ju en powerplayback medan han är mer stabil defensivback. Om vi tittar på dig, och du har spelat en hel del powerplay här under försäsongen. Senaste matchen mot Växjö såg du ju riktigt bra ut stundtals. Ja, verkligen. Jag tycker vi har börjat bra i special teams. Framförallt i powerplay, vi har en bra kemi och så här långt tycker jag vi har gjort det bra. Så det finns något att jobba med. Och ofta är man ju ensam back i ett powerplay. Vad tycker du är viktigast för en back? Förutom att tappa pucken och få ett friläge mot sådana som Johan Olofsson. Men... Nej, men det gäller väl att ha ett bra spelsinne och kanske styra spelet lite uppifrån från blå linjen. Och såklart ha ett bra skott när lägena finns. Sen har vi ju forward som ska vara lite mer kreativa och hitta på små lösningar. Så att framförallt bra passningsspelare och bra skott är viktigt. Du är ju van vid den svenska hockeyn och har spelat här väldigt länge. Men du har ju kommit till en ganska så stor dansk koloni, kan man ju säga. Det måste ju också vara lite roligt. Och man kommer ju ner och så hör man att det är rätt mycket danska i omklädningsrummet. Ja, nej, men det är såklart kul. Det är lite annorlunda än vad man är van vid. Men jag tycker ändå vi försöker och ha en hyfsad nivå på danskan och prata svenska när det är andra svenskar runt omkring och sådär, så att man inte blir för mycket danska helt enkelt. Nej, det förstår jag. Och det är framförallt kanske inte på isen så man kommunicerar rätt saker. Nej, där brukar det sitta i ryggmärgen och prata svenska tycker jag. Ja. Nu spelar jag i och för sig med Åbo där, så vi pratar ju på bänken och sådär på danska såklart, men ja. Överlag så tycker jag att man ska respektera att det är fler svenskar och alla måste kunna förstå vad svenska är koncernspråket, kan man säga. Ja, exakt. Ja. Och säsongen som helhet här, vad har du liksom för förväntningar på dig och laget? Nej, men vi har ju som lag har vi höga mål.
Sen är det klart att man har några delmål som lag och delmål som individer också. Då gäller liksom att få det ihop för att göra en bra säsong. Men jag tycker att vi har kommit en bra bit på vägen och det gäller bara att fortsätta med det vi håller på med nu så kommer vi göra en bra säsong. Mycket spännande. Vi ska gå vidare. Nu har vi pratat lite seriöst här med om hockey och ditt spel och så vidare. Nu ska vi till vår flygande reporter Oskar Alsenfeldt som varit där i omklädningsrummet då och frågat om vem som är mest fåfäng i laget. Ja. Vem tycker du är mest fåfäng i laget? Oj, bra fråga. Står och kammar sig mest. Ja, nej, men jag skulle nog säga brorsan faktiskt. Han är ganska fåfäng. Spännande. Ja, han gillar att fixa frillan och krämer och allt möjligt. Så att, ja. Får du se naturligt ut också? Ja, exakt. Så jag får nog säga brorsan. Ja, spännande. Bra passning då. Ja. Mm. Tack så jättemycket för att du kom hit. Varsågod. Så hoppas vi på att se många fina powerplaymål under hösten. Jag med. Jag med. Hej alla Redhawks-fans! Välkommen ner till omklädningsrummet. Nu ska vi gå runt och kolla lite vem som är mest fåfäng i laget. Häng på. Ollas. Ollas Mattsson. Ollas. Ollas. Ollas Mattsson. Ja men, nej va? Ja. Är inte det du? Nej, jag är bara kräsen, jag har höga krav och jag är inte fåfäng. Jag tror faktiskt att Ollas är ganska fåfäng tycker jag. Fåfäng. Säger Kalle Persson eller Ollas då? Det gör nog Backman. Brygman. Helge Jans. Pontus Westerholm. Engstrand. Det är ju Ollas nummer ett helt klart. Ollas Mattsson. Ollas. Det får bli Mattsson. Olofsson. Nu har vi då fått svar på vem som är mest fåfängd i laget och även om många trodde Johan Olofsson så blev det inte så. Utfallet blev Ollas Mattsson. Tillbaka till Mackan i studion. Där har vi klippet om vem som är mest fåfäng i laget och på tal om det så står jag här med Johan Olofsson. Yes. Det var du inte beredd på? Att nej, det var jag inte. Nej. För det var jag inte med om. Nej, du är inte det? Nej. Du satsar på att vara duktig på isen istället? Exakt. Mm. Välkommen hit. Tack så mycket. Vi ska snacka lite hockey och lite säsong framåt här. Vår premiär till exempel är mot Leksand. Mm. Lag som du har spelat i. Yes. Hur är det fortfarande lite... Är det roligare att möta ett lag man har spelat i? Alltså är det lite extra hetta i det? Ja, men lite kanske. Har ju fortfarande kvar några polare från Leksandstiden. Och samma sak i Färjestad. Så det blir lite att man... Jag vet inte om man blir extra tänd eller så, men det blir lite prestige i det. Man vill inte förlora mot några polare. Mm. Om vi tittar på din spelstil. Patrik beskrev dig som en av SHLs snabbaste spelare. Nu har ju Färjestad fått tillbaka Joakim Nygård, så att du har ju konkurrens på... Ja, där har jag ingen chans, kan jag säga. Ja. Rakt fram är han helt sinnes. Ja. Men han har lite mer strul när han ska åka översteg. Men, ja. Men rakt fram är... Och där är du snabb. Där är jag bättre. Ja. Men rakt fram där är han grym. Förutom snabbheten, vad skulle du säga är dina riktiga styrkor? Nej, men jag skulle säga att jag är ganska bekväm med pucken. Jag gillar att ha pucken vid mitt blad och... Man sticker ut lite, försöker vara lite lurig och hitta på lite lösningar och så. Ja, sen tycker jag också att jag jobbar ganska hårt. Jag är en spelare som jag vill att man kan lita på och kunna slänga in defensivt och även offensivt. Men framförallt skulle jag väl säga att den offensiva biten som är min största styrka. Vi har ju straffar och vi har ju sett både ett och annat snyggt mål där. Har det alltid varit en styrka du har haft eller är det någonting du har tyckt varit roligt och jobbat lite på vid sidan av? Eller hur har det kommit fram att du blivit så utpräglad straffskytt? Nej, men det är väl något som jag är väldigt bekväm med. Jag har lagt mycket straffar sedan jag var liten och haft ganska förtroende från alla möjliga tränare att lägga straffarna. Mm. Så det är något jag är bekväm med och oftast när det blir straffar då är det ju en avgörande moment och det är ett moment som jag gillar att vara i och kunna vara den här hjälten som petar in i det målet. Mm. När du åker fram, för jag har ju nerver som ingenting. Så jag hade ju varit vansinnigt nervös när man kom fram, 12 000 på läktaren och nu är det straff. Liksom, vad snurrar i huvudet då? Har du redan bestämt dig eller hur?
Ja, nej, men jag, alltid när jag åker fram på en straff så brukar jag ha några alternativ, så jag inte bara är fast med ett, utan jag har några alternativ som jag väljer på. Och sen när jag gör min första move, eller vad man ska säga, så, så ser jag hur målvakten reagerar och så utgår jag därifrån. Men när jag får en straff och liksom har chans att avgöra, då, alltså, man tänker inte att man kan misslyckas, så man tänker bara att gör jag mål nu så kan jag bli hjälpt. Liksom, och det är en jäkligt skön känsla när man löser det. Nej, det kan jag tänka mig. Det, jag kommer aldrig få den chansen. Nej, jag säger nej, det kan bli sådär. Ja, jag är inte hockeymässigt heller. Det ska vi inte prata om mer nu. Men om vi tittar på omgivningen du har haft här under försäsongen. Du har haft Lars Brygman och Fredrik Händemark. Två torn. Ja, ja. Och radarpar. Ja. Och så du som en, inte länk emellan, men hur är det att spela med dem två som medspelare? Nej, men det är jättekul. Frippe, SHLs bästa center nu i några år, och Lasse också en väldigt trygg spelare. Och som du sa så har ju de två kamperat ihop väldigt mycket. Och det gäller någonstans att läsa dem och liksom veta hur de jobbar och hitta de här lediga ytorna som de ser till att skapa. Och de är ju otroligt starka på puck båda två och liksom håller bort motståndare och tar sig in på mål och är jobbiga att möta. Så, jag tycker än så länge har vi hittat varandra ganska bra, men vi har nog några nivåer till på oss. Och tittar man på, du pratar lite om vad du själv vill vara som spelare, en spelare man kan lita på. Mm. Det känns ju faktiskt som en stor del av Redhawks DNA. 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 Och när man pratar med spelare och stommen, att det ska vara, man ska kunna lita på varandra. Ja, jo, men så är det. Och det känns som vi har fått in det i det här laget, att liksom att vi spelar för laget och att många vill vara med och bidra, även om det är, oavsett om det är offensivt eller defensivt, så vill man ta ansvar liksom och, ja, och man vill vara där ute och göra skillnad. Du har en, om vi ska titta, spelare som du har spelat med, du går in på din tredje säsong nu, va? Fjärde. I Malmö. Ja, klipp, fjärde. Nej, ska jag vara. Och blivit en utpräglad även boxplayspelare tillsammans med Forsberg, Kristoffer Forsberg. Ni umgås väldigt mycket både av och på isen, så att säga. Hur är det att ha en sån med sig? Jo, men det är bra såklart. Och framförallt när jag kom hit när jag inte kände någon. Jag kände väl Arell i och för sig från Färjestad-tiden, men Foppa var jag bra kompis med redan innan. Och vi bodde grannar om mina första tre år. Nu har han äntligen köpt sig en lägenhet, så han har flyttat därifrån. Men är det äntligen för honom eller för dig? Nej, det är nog lite båda. Kan få komma isär lite. Men, nej, men det var en trygghet att ha han här. Och sen har ju vi spelat ihop i stort sett i tre år. Och fått väldigt mycket förtroende, framförallt i boxplay nu. Sen under försäsongen här så har han kört lite mer med Axel tillsammans. Men vi har funkat bra ihop och boxplay är väl något som vi har lärt oss att liksom tajma varandra i. Och lärt oss att vara bra i boxplay och även vara ett hot framåt i boxplay. Ja, jo, det har man ju sett exempel på flertalet gånger. Och det var något som de tryckte på första åren här, att har ni läge att gå till anfall, gå till anfall. Mm. Och då på något sätt tycker jag det blir lite roligare att spela boxplay också. Man vet att man har det där, att man får dra på offensiven också. Ja, och du är duktig på straffar. Det är ju ofta lägena i boxplay visar sig bli frilägena. Ja, så att, spännande. Mm. Säsongen nu, det går in, det blir tätt matchande och då kommer vi in på ett annat intressant ämne, det vill säga maten efter matchen. Mm. Ja, och det ska vi ha ett klipp om snart, men du ska ju få ge din egen bild på det här. De säger att du är ganska kräsen. Ja, men jag har höga krav, det ska jag säga. Du har alltså, du är inte kanske bara höga krav, du är ärlig också. Du är tydlig med vad som funkar inte. Jo, men så är det. Och vi har ett betygssystem, 1-5 eller 1-10. Och ska det över 3, då ska det vara riktigt bra. Alltså. Ja, ja. Det är inte allt för ofta det händer, men det händer. Ja. Mm. Och är det du som har det, eller är det du som förmedlar ditt betygssystem till alla andra, eller hur funkar det? Nej, det är ofta jag som säger vad jag tycker det är för betyg, och sen får de andra testa av. Liksom. Mm. Men det är ganska höga krav. Ja. Johan, tack så mycket för att du kom hit och ville snacka med mig och för fansen. Tusen tack. Så ska vi se vad resten av laget tycker om och vem som är mest kräsen med maten efter matchen. Ja, men vi har några kräsna faktiskt, måste jag säga. Men det är höga krav och det ska det vara också. Vi ser vad som kommer fram. Exakt. Nu är det bästa efter matchen maten. Vi ska kolla. Spaghetti bolognese. Nej, det är ju uppe i Percy's, en god köttbit med lite bearnaisesås och en potatisgratäng. Lasagne. Korvstroganoff. Godis.
Lasagne. Köttbullar. Bäst efter matchmat. Pasta. Pizza. Ja, men det är egentligen någon burgare eller något. Det får bli kyckling med ris. Taco buffé. Något enkelt. Spagetti och köttfärssås. Pasta. Pizza. Det är nog en stabil, kompakt burgare, tror jag. Ja, men det blir nog hamburgare, ska man säga. Snitzel, bearnaisesås. Ingen pommes. Ät inte kolhydrater. Ja, bästa efter matchen, mat. Det var lite olika riktningar, men jag tror ändå att lasagne toppade killarnas lista. Jag själv föredrar ju Jockes vegetariska lasagne här uppe i restaurangen. Till macka. Ja, då är vi tillbaka ner från omklädningsrummet från vår flygande reporter Oskar som har kollat då. Vilken är den bästa efter matchen, maten? Och då kan jag börja med att ställa frågan här till tvillingarna. Vilken arena får du börja med att svara på då, Patrik? Har den bästa efter matchen, maten? Jag får säga Malmö Arena då. Ja, har du det? Jag gillar Malmö Arena. Det brukar vara bra mat uppe i Persis, tycker jag. Ja, då blir Persis glad också. Jajamän. Ja. Då får du svara på vilken rätt som du helst vill ha efter matchen då. Köttbullar skulle jag säga. Köttbullar? Ja, men magiska. Mm. Så Persis köttbullar i Malmö Arena efter matchen. Då blir det vinst matchen efter också. Arena. Ja, det blir lyckat. Ja? Ja. Grabbar, välkomna tillbaka till klubben. Det var ju en 8 år sedan sist ungefär. Ni har varit ute på en lång resa tillsammans hela vägen. Det har varit Karlskoga, det har varit Finland, Brynäs, inte i den ordningen. Frölunda och sen tillbaka hit. Ni har gjort allting tillsammans. Pontus, har ni spelat i samma kedja hela tiden? Nej, det har varit lite blandat. Förra året var det lite blandat sådär. Men annars har vi i stort sett spelat med varandra. Mm. Patrik, du hade ju kommit tillbaka förra säsongen från en olycklig skada som du faktiskt fick när ni mötte Redox med Frölunda i kvartsfinalen där. Hur känns det? Är du helt tillbaka, känner du? Ja, men det känns bra. Jag har fått en bra sommarträning här. Sommaren innan var ju lite sämre. Jag var ju mest rehab och så. Jag har varit sugen på att träna hårt här i sommar och känner mig i bra form. Det är ju en tråkig fråga att ställa, men ni båda vinner åt SM-guld, men du fick ju inte vara med precis på slutet. Men du fick vara med och fira i alla fall. Ja, så gott jag kunde. Jag gick på kryckor där, så det var lite tråkigt, men ja, så är livet och hockey. Vi får ju glädjas åt brossan om inte annat. Ja, precis. Vi pratade precis, vi hade Lilja här från stund sedan och liksom viljan att vilja vinna. Att ha vunnit ett SM-guld. Du var inte med hela vägen, men du har fortfarande varit med i de viktiga 52 omgångarna och en bra bit in i slutspelet. Mm. Är det viktigt att veta hur det känns att vinna också? För mig har det ju varit, nu vet man hur det känns och nu vill man göra det igen. Man känner att det blir roligt för varje gång liksom. Mm. Och så hade ni ju en utflykt till Finland. Ni har ju kört svensk hockey mestadels ju. Hur var det att spela i Finland? Ja, men det var lärigt tycker jag. Lite annorlunda hockey. Man var med i Sverige, men ja, det är väl sånt man tar med sig i ryggsäcken och tar som en lärdom och liksom har med sig som en, vad säger man, rutin eller erfarenhet. Mm. Om vi tittar på Redox som ni kommer tillbaka till nu. När ni var här så var det en ganska så turbulent säsong med mycket folk in och ut och det var Linus Klasen hit och Hugo Stenbeck dit och sådär. Tillbaka till en klubb som nu är ganska stabilt i SHL. Hur gick tankarna när ni liksom valde Redox igen? Nej, men vi har ju bott här i 4 år och vi vet hur bra staden är och hur vi trivdes förra gången vi var. Alltså, det var ganska lätt beslut. Rent av klubben också har blivit stabil och Sylvgård har gjort ett bra jobb med att stabilisera klubben med ekonomin och allting. Så det var ganska lätt att vara. Ni är en av få som kanske kan svara på det och hur det är att ha Patrik som tränare. Han var ju assisterande tränare er sista del där. Ja. Ja. Ja, jag kommer faktiskt inte jättemycket ihåg. Det var rätt länge sedan, men ja, vi har väl känt Patrik sedan innan också eftersom vi spelade mycket med hans när vi var yngre. Så, ja, han var väl hård och engagerad för föräldrar. Men, och på tal om då Emil, nu har ni ju under försäsongen här bildat kedja med Emil Sylvegård. Jag sa det till Patrik att, för jag menar, ni kan ju prata förut på isen.
ni spelar fysiskt och sen har ni Emil som tredje part i detta. Det är ju, kan ju inte vara roligt för andra lag, känner jag. Nej, Emil är tuff möta. Jag tror alla hatar ni i hela serien, så det är ju bra. Hoppas de hatar mig också lite. Men vi ska vara tuffa och intensiva möta och ta tillbaka pucken. Och de ska verkligen hata oss ut. Sen har ni ju, som man säger ibland, den här tvillingkemin. Man vet vad som händer bakom ryggen fast inte man ser. Finns det någon sån? Har man den känslan ibland att man vet var bossan är någonstans? Nej, man får ju ofta den frågan, tycker jag. Det är väl klart att vi har spelat med varandra många år. Mm. Så det är klart att då får vi en trygghet i det. Mm. Och sen har vi spelat bra med varandra sen vi var små och hittade varandra rätt bra. Och så. Det är väl något vi har försökt bygga vidare på. Sen för man försöker hitta en tredjelängd som passar bra. Jag tycker väl att det har funkat bättre och bättre här på försäsongen med Emil. Mm. Ja, det är väl en liten process man måste göra. Och det tar ett par matcher innan man kommer in i det. Såklart. Hur är det att ha en sån som Emil med som så här, spelar tufft och hårt och en murbräcka mer eller mindre? Nej, men för mig personligen tycker jag att han skapar energi till mig också. Att han går in i bräschen och går in i närkamp, så här, det ger mig energi att jag också vill göra det. Sådär. Så när man skapar energi. Känner man sig lite säker på isen? Alltså, man vet att det finns någon som alltid backar upp en i vårt och tårt. Ja, men det tycker jag vi alltid tycker man... Ofta gör jag alla, eller de jag har spelat med har alltid varit så, men det är klart att Emil han är tuff och ja, gillar att vara där det hettar till lite, så ja, det är en trygghet. Mm. Och säsongen nu som helhet, ni har fått ganska så stora roller i laget, ni spelar i samma powerplay bland annat. Liksom, vad känner ni att ni kan tillföra Redox en dimension här? Nej, men det är vi ska väl spela det spelet vi är värd för att göra och spela det, ja, som jag sa, det är vi bra på och fortsätta utveckla det tillsammans under hela säsongen. Mm. Så det är väl en process, men samtidigt så ska vi vara vad ska man säga, ledande här nu från början och fast på inte vara nöjda utan försöka bli bättre under hela säsongen och spela vår bästa hockey i slutet av säsongen, för det är då det kommer avgöras. Mm. Pontus, sista fråga här, helt utanför hockeyn, men vi ska prata om vidskeplighet med vår flygande reporter Oskar. Han ska ner omklädd som inte snackar med er. Är du vidskeplig? Nej, jag skulle inte säga. Nej. Patrik? Nej, inte särskilt. Nej. Har ni spelat med någon som, om ni kan outa någonting här nu, som är någon riktigt vidskeplig? Målvakt och går bort, de är vidskepliga allihopa. Kanske. Ja, inte direkt så jag på rak arm, så, men det är klart att man det finns spelare som man har spelat med som är tvungna att göra vissa saker innan match och sådär, så jag kan inte nämna någon rätt i utsatt, tycker jag inte. Du är så snäll. Ja. Grabbar, jättekul att ni kom hit och ville snacka lite. Då går vi vidare till Oskar. Tack så länge. Vem är mest vidskeplig i laget? Ja, Frippe. Fan, jag har dålig koll på vad alla gör. Men jag skulle nog säga antingen Forsberg eller Alsenfelt. Krona, tror jag. Krona. Konan. Bra fråga. Det skulle nog kunna vara en sån som Olofsson, tror jag. Olofsson. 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 Brygman. Ja, jag säger Kronan. Johan Olofsson. Då säger jag Emil Sylvegård. Det hade varit max tidigare, men nu vet jag fan. Ja, den är klurig. Men jag får nog ändå säga... känns som Backman har lite grejer för sig ändå. Oj, Borecki. Borecki. Flest tics i laget tror jag lutar åt Kronholm, och jag hade nu själv sagt det också. Annars är Brygman här ett bra förslag, att sitta och kolla data efter varje pass i sina skridskor. Det är någonting han gör för att känna sig fräsch. Tillbaka till dig, Mackan. Ja, då har vi kommit vidare till nästa del och jag står här med en inte så kort lagkapten, Oliver Lauritsen. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, nu har du varit i Malmö ett tag. Känslan så här långt? Ja, mycket bra. För min del. Sen är det ju många grejer som ska falla på plats här och vi jobbar stenhårt varje dag för liksom
och komma dit. Men annars så känns det bra. Det känns bra i gruppen. Jag har själv kommit in bra i grejerna. Och, nej, det är en rolig tid framför mig. Mm. Du har blivit utvald som lagkapten. Hur är det att komma in? Du kommer in utifrån till ett lag där det finns en rätt så stark stomme. Hur har du försökt ta dig an det jobbet med att komma in som lagkapten? Nej, det gör ju egentligen bara mitt jobb lite enklare där. Det finns ju liksom som du säger en riktigt bra stomme av spelare som har varit här länge och som har varit med lite den här gruppen de senaste säsongerna. Så jag har ju också bara fått dra nytta av de spelarna och sånt. Så det egentligen hade ju bara gjort mitt liv mycket lättare. Så det handlar ju också om att lyssna. Inte bara komma in och styr och ställa. Lika stor del av jobbet är att lyssna på vad andra har att säga. Om vi tittar på profilen på den här stommen så är det ju hårt arbetande hockeyspelare. En grupp som du själv också, både vi runt om men även du själv vill vara en del av. Det måste vara lättare att kunna komma ihop med ett sånt gäng än om du kommit kanske till 10 stycken finlirare som mer spelar på känsla kanske. Jo, absolut. Så är det ju. Sen får man kunna leda i vilken grupp som helst egentligen. Men det är klart att det är väl också, tänker jag, därför att valet föll på mig. För att liksom ändå passa in i den lagprofilen som vi gärna vill ha. Att det liksom är ett, inte bara man ska i massa snack, men att jag liksom också får leda med ett gott exempel. Mm. Är det några speciella grejer under en match som du tänker på det här? De här är viktiga för mig som ledare. Det här måste jag göra varje match som kapten. Du har ju ditt roll på isen såklart. Men... Alltså, ja, det är klart. Det är vissa saker. Sen ska man ju gärna ha blivit vald som kapten eller som ledare i lag baserat på vad man har gjort fram tills dess. Inte baserat på liksom vad man ska förändra. Sen är det klart det är en ny roll för mig. Och sånt man får ju vara lite mer vokal så att säga. Mm. Men annars är det liksom att leda med ett bra exempel och liksom, man får ju liksom gå först in i situationen och sen är det ju allt som snackas om så får man ju också se till så det inte bara blir en massa tomt prat och så går man inte ut och gör det själv. Jag får ju liksom hålla disciplinen, vi vill ju inte ta så mycket utvisningar och sånt så det är ju liksom upp till mig också att inte ta massa utvisningar då eller... Liksom vi vill vara fysiska, då får jag liksom vara fysisk. Ska vi blocka skott så får vi blocka skott. Och liksom vill vi spela med pucken i egen zon så får jag liksom göra det också. Så det handlar ju om att man liksom gör det. Vad som krävs av laget. Att jag liksom i alla fall går först i de grejerna som har bestämt så det blir så tydligheten finns. Mm. Från topp till botten. Mm. Och tittar vi på, vi pratade med Patrik här innan om backuppsättningen så har vi, det är nästan i två olika delar där ett gäng ganska orutinerade lovande spelare, Helge Grans, Setkov, Kronholm som exempel. Och sen så har vi då dig och Jesper Jensen, Åbo som är lite mer rutinerade. Och då, tittar man på försäsongen så har du fått spela med många av de yngre. Ja. På isen. Pratar du mycket med dem då och försöker styra dem eller hur försöker du vara som mentor mot dem? Nej, 100%, men det är ju där ju ligger en baktanke med det. Alltså det är ju där jag måste bidra med min rutin och alltså en ledande roll att det ska när jag får spela med dem som är yngre och inte har lika mycket. Mm. Att det liksom är okej och så kan de kanske alltså de kan slappna av lite mer och bara fokusera på att spela. Sen får jag liksom hjälpa dem lugnt och fint med liksom att guida dem med i rätt riktning. Mm. Och jag tycker egentligen alltså det är ju bara spännande. Det är ju jävligt kul att se unga spelare liksom i framfart i deras karriär och liksom se dem ta kliv. Mm. Och liksom ändå att man har haft någon roll eller någon bit med i deras utveckling. Det är ju bara alltså tycker jag bara kul. Mm. Sen har de ju alltså de har ju de tre de nämner nu, de har en fantastisk inställning till jag kommer till jobbet varje dag och alltså en stor förståelse för vad du säger att vara professionell hockeyspelare och sånt. Så det är, alltså det är väldigt imponerande och det har gjort mitt jobb mycket enklare istället för att man ska stå och rycka dem i kragen varje dag för att de liksom ska gå till gymmet. Så det är mycket av det som kommer av sig själv och sen så kan man ju bara jobba med detaljer istället det som är kul. Ja. Oliver, det ska bli jättekul att se under säsongen vad vi kan åstadkomma här. Mm. Om du ska beskriva dig själv avslutningsvis här. Du är ju en fysisk spelare
som ska stå för stabilitet. Vilken del av säsongen, alla älskar att spela slutspel, men var tror du att vi kommer att se mest utav dig? Vilka situationer? Alltså jag har alltid blivit stämplad som en slutspelsspelare. Mm. Att det liksom är där jag har klart störst effekt på ett lag och liksom gör den största skillnaden. Sen så är det ju 52 omgångar fram till slutspelet som kommer vara en utmaning och som ska klaras av också. Men annars så är jag ju alltså, jag är väldigt ABC hockeyspelare. Stabiliteten, jämnheten i prestationerna. Alltså du ska liksom veta vad du får ut av mig varje byte, varje match. Och sen liksom, alltså jag måste ju lyfta laget med mina prestationer. Jag måste skapa ytor åt alla andra och se till så det blir lite mer bekvämt för mina lagkompisar. Det är i korta ord, det är väl min roll. Och den fysiska delen, det är, vi har sett situationer här där vi har pratat mycket om att vi ska vara ett riktigt jobbigt lag, fysiskt lag att möta. Mm. Där kan du också bidra. Absolut, och det är ju som säger ABC, så det är ju för mig, min ABC är ju liksom i defensiven och det fysiska spelet och ytan framför mål. Att som sagt, vi skapar plats. Att om det är jobbigt att möta mig så är det jobbigt att möta Malmö Redhawks. Mm. Spännande. Stort tack för att du kom hit och ville snacka lite. Absolut. Och så stort lycka till. Tack så mycket. Nu ska vi se vem som är sämst förlorare i laget. Häng på. Du. Ja, det måste väl vara du det. Ja, det är nog du. Foppa. Brigman. Det är du. Det är du. Oskar Alsenfelt. Ja, men ta händer då. Alsenfelt och Axel Wennerborn. Alsenfelt. Oh, det är nog jag. Håller med. Ponta. Oskar Alsenfelt. Du. Det är Oliver Lauritsson. Oskar Alsenfelt. Alsenfelt. Du. Ja, sämst förlorare i laget sa ju killarna var jag. Uppenbarligen gjorde de det för att jag står här med micken. Det är inte så, utan det är i själva verket tvillingarna. Tillbaka till dig, Macken. Ja, då börjar kvällen närma sig sitt slut och vi har pratat med en massa intressanta spelare. Fått höra lite vad som händer nere i omklädningsrummet. Patrik och jag, vi har gått igenom laget. Som sagt, seriepremiären närmar sig. Leksand den 22. Om vi tittar bara som en helhet, där är ju många som har tippat oss 12-13 plats. Som vanligt. Och de har fel varenda år hittills. Så att vi behöver inte kommentera det mer än så, utan... Nej, men det är väl, vi börjar bli vana vid det, så vi slår i underläge. Ja. Och det brukar vi vara duktiga på. Och någon tippar oss trea, blir du orolig då? Nej, det har inte blivit. Nej, det har nog inte blivit. Det hade varit kul om de gjorde det. Ja. Det kanske de gör efter det här året. Ja, vet man aldrig. Premiär mot Leksand som sagt. Får dessutom möta en gammal Redhawks-tränare, Björn Hellqvist. Mm. Hur tror du den matchen kommer att se ut? Leksand tycker jag, jag har sett några matcher nu på försäsongen, så jätteintressanta. De har ju första femma som är magisk, kanske SHLs bästa femma. Men självklart ska vi vinna den matchen, det är ju hemma och även om det inte är fullsatt så ska vi vara svåra att vinna mot hemma. Så att, det blir en tuff match, jag tror Leksand kommer att vara bättre än på många, många år faktiskt. Men det är första hemmamatchen och det är första matchen i serien, så att vi är taggade till tusen. Så att, ja, vi vinner med 4-2. Mm. Vi vinner med 4-2 och jag tror att det kommer bli slutsålt. Det låter jättebra. Då tackar vi för att ni ville titta på oss och lyssna lite på vad vi hade att säga så här långt. Och så hoppas vi att vi kommer få se er så fort som möjligt allihopa. Vi gör ju så gott vi kan med att träffa er även under hösten och ta in 50 man här och 50 man där och göra lite roliga aktiviteter. Men ju förr ju bättre, är det inte så? Ja, men det är det. Och sen vill jag egentligen skicka tack till er alla som är med och stöttar oss. Och oavsett om ni inte får komma in direkt så är det viktigt att ni finns där. Utan er så finns vi inte. Så att fortsätt stötta oss på alla sätt och vis så kommer det här bli jättebra. Tack.